Nästa aktie jag tänkte titta på, det är Accucord. Här kan vi se, inte jättemycket till medelvärde, har inte tillräckligt med data för det, men vi ser ändå att kursen etablerar sig under primärtrenden som faller svagt. Vi har fått lägre och lägre toppar i princip här sedan 2017. Våren 2017 har vi fått lägre och lägre toppar, lägre och lägre bottnar. Vi ser att det är ett litet nedgång här. Aktien handlas utan rätt till utdelning från och med idag, torsdag den 22. Här är jag svagt negativ till den här aktien.